Tjena Adam, det uppskattar jättemycket, tack så mycket att du har den möjlighet att träffas här och prata lite om allt faktiskt, om din bandykarriär, om hur det gick till att du blev en världsstjärna. Så jag har några frågor, men i stort sett önskemålet är att du skulle berätta själv. Så vi går tillbaka när du var liten, när du var 7-6 år. Hur blev det så att du har valt bandy? Ja, jag är uppvuxen i Söderhamn i Hälsingland, och Hälsingland är väl lite bandyland. Det finns ju eller tre klubbar i. Mm. Jag också ser det nu, och så Ljusdal också som har spelat många år i högsta serien, så det var väl ganska naturligt att man började spela bandy. Det har varit mycket bandy i familjen bakåt i tiden och i släkten, så att det blev bandy var väl ganska naturligt i slut. Mm. Även om jag har hållit på med en del andra sporter också givetvis när jag var yngre, men det kändes väl alltid som att bandy var nummer ett. Mm. Vilka var de andra sporter som du nämnde? Jag spelade mycket fotboll på somrarna. Det var väl fotboll och bandy som man höll på med mest egentligen. Sen spelade jag en del innebandy också på vintrarna när man hade tid mellan alla bandyträningar. Så det var väl där man har hållit på med tills man blev en 14-15 år, när man kom upp i Brobergs A-lag och fick ett A-lagskontrakt. Då var det bara bandy som det gällde. Så vilken ålder var du redan bestämt? Det blir bandy. Ja, jag hade lite svårt. Jag tror det var ganska tidigt egentligen. Men det är klart att det blev ju på allvar när jag fick mitt första A-lagskontrakt i Broberg då jag var 15 år. Mm-hmm. Och då var det ju definitivt att då var det bandyn bara man skulle satsa på. Men det har väl känts sen ännu tidigare att jag tyckte bandyn var roligast liksom. Mm. Har du några förebilder, idoler när du var liten? Som typ jag har en telefonskall, och det är Bempa Eriksson förstås, och vissa andra, men den galen mannen som bandygalen Telefonskall, han var riktigt skön för mig, hans beteende, attityd, inställning och allt sånt. Så hade du någon sån? Ja, det är klart det här. Det var kul att du nämnde Pelle Fossag. Det är väl en spelare som jag också har tittat mycket på liksom. Och uppskattar väldigt mycket. Han framförallt en duktig bandyspelare och bra blick för spelet, och liksom en som ser hela isen. Och sen tycker jag också att det är häftigt och med hans passion och hans engagemang när han spelar liksom. Det är helt underbart att få se. Så sen att det gick lite över gränsen vissa gånger, att han kanske gjorde lite dumma saker, det har väl jag också gjort i min karriär. Men ja, Pelle var också en spelare som jag har sett upp till mycket. Och sen måste jag väl nämna, jag kollar rätt mycket hockey också i mina dagar, och sånt som Peter Forsberg har väl alltid varit en stor förebild. Och han har väl också en spelstil som jag uppskattar liksom. Han brinner och har en passion för det han gör, och liksom en inställning som inte många spelare kan slå liksom. Så att Peter Forsberg och Pelle Fossag är väl två idoler man hade när man var liten liksom, som man såg upp till. Med tanke på att du är mer än faren och har redan samlat några SM-VM-medaljer, ändrat någonting? Eller har du fortfarande samma idoler, eller det du tittar upp mot annat håll? Kanske det finns någon annan som du skulle följa efter? Nej, så jag vet inte det. Ju äldre man blir så kanske inte man tittar på samma sätt. Sen är det klart jag uppskattar en sån spelare som Henrik Zetterberg också en hockeyspelare. Det är väl därför jag har nummer 40 också. Han spelar ju med där i Detroit. Också en spelare som jag tittar mycket på. Men sen är det klart jag tittar på alla bra bandyspelare som man har växt upp och sett och som man har fått spela med nu i landslaget liksom. Det finns många spelare som man kan lära sig av
och ta saker ifrån liksom, och kunna bli ännu bättre. Så att alla bra spelare, framförallt i bandy, nu tittar man ju på liksom, finns det någonting man kan ta därifrån eller lära sig av, så absolut liksom. Exakt. Vad befinner du dig om 5 år? Om 5 år? Ja, det var en svår fråga. Ett år sen går det till. Ja, förhoppningsvis har man väl karriären fortsatt. Man spelar bra bandy, spelar ett bra lag. Skulle inte ha någonting emot om man var kvar i Hammarby heller. Förhoppningsvis spela Hammarby inomhus då, att man har en hall och framförallt träna i och sådär. Ja, förhoppningsvis har man spelat många stora matcher och vunnit en del, och varför inte spela något år i ryska ligan vore också häftigt. Hur bra tycker du är på en skala från 1 till 10 som fråga? Ja, man strävar väl alltid efter den. 10 en 10, så är det. Nej, men man vill vara en 10, så är det. Det är någonting man jobbar för varje dag. Ibland är man där, men som sagt, man måste jobba ännu hårdare för att kunna vara en 10 varje dag, hela säsongen liksom. Det är väl dit man siktar, och man måste väl se sig själv där också om man ska komma dit liksom. Så jag säger väl 10 då. Hur reagerar du på kritik? Ja, alltså det är väl bra, det är alltid bra att få kritik, både bra och dålig kritik. Sen är det klart att under matcher och sånt där, eller man får kritik, ibland kan man bli väldigt förbannad, skulle jag, om jag känner mig själv just i det här läget. Men det är alltid bra som sagt att få kritik, för att sen när man kanske efter matcher eller efter träningar, man får tänka igenom lite lugn och ro, man har lite mindre adrenalin i kroppen, så, och då kan man, får man bestämma, var det bra kritik. Ibland får man vissa direktiv som man måste tänka på och så kan utveckla den. Men ibland kanske man måste tänka att men det där är ingenting som man behöver bry sig om egentligen. För att ibland får man så kallad dålig kritik också, som jag tycker kan vara fel liksom. Och då, men då får man ju bara lämna det och gå vidare. Men det är viktigt att få både positiv och negativ kritik liksom. Det gör ju att man kan fortsätta utvecklas, att man kan driva sig själv ännu hårdare liksom. Men exakt, som sagt, i stridens hetta kan nog bli väldigt förbannad, men jag uppskattar det väldigt mycket liksom. Som, när jag spelar så spelar jag, och då är det 110% liksom. Och då, som sagt, och det som betyder att om man får ingen kritik alls, då är det dåligt, för att det finns ingen utveckling. Man kan inte titta i spegeln. Nej, precis. Lite så är det. Man vill ju alltid kunna utvärdera sig själv, och det behöver man hjälp av kanske sina lagkamrater och framförallt tränarna liksom, att man får den feedbacken. Vad man ska jobba på, vad man gör bra, vad man måste göra ännu bättre och sådana saker. Så det är en viktig del, framförallt för tränarna liksom, att man kan ha den dialogen med tränarna. Stresshantering. Hur hanterar du stress? Blir du stressad överhuvudtaget? Nej, men det är klart man kan bli stressad. Har det varit någon gång att kasta klubba eller någon domare eller? Ja, men det är väl klart, när jag var yngre, man blev lite förbannad och då kanske man gjorde lite dumma saker. Så är det, men det kanske man kan. Vissa saker var dumt gjort, så det har man gjort, och det. Men samtidigt så jag brinner för det jag gör, och ibland kan det slå över lite liksom. Men jag skulle aldrig vilja byta ut det mot något annat. Det är min passion att spela band liksom. Ibland blir man förbannad, ibland blir man sur, ibland ledsen, ibland glad liksom. Sen gäller det att kunna hantera den stressen och pressen liksom. Och det har jag egentligen inga problem med, tycker jag själv. Men det är klart att man spelar i Hammarby också, det är alltid en press och en stress och tryck på klubben liksom. Så att det gäller att man jobbar på de mentala bitarna också, och kan sätta sig in i det, för att det inte ska bli jobbigt när det blir lite stress och det blåser lite kring klubben, som det har gjort nu under våren här, med lite med ekonomin och allt sånt. Det är många som vill skriva negativt om Hammarby och kasta skit liksom, men ja,
jag vet inte, jag bryr mig inte så mycket liksom. Folk får prata, vi tränar och spelar bandy liksom. Sen bryr inte vi oss om vad folk säger och tycker och skriver på sociala medier och nätet liksom. Det stänger vi dörren åt. Exakt. Ja, du är bandyproffs och jobbet när ni börjar en del resor. Hur ser du på detta? På massor med resor under säsongen? Nej, men det är liksom en del av spelet. Man tränar, äter, sover, reser liksom, spelar matcher, så att jag har egentligen inga problem. Det kan vara rätt skönt ibland att sätta sig på en bussresa och man kan koppla av lite, vila lite och snacka lite med grabbarna i laget liksom, så att just resbiten har jag inga problem med alls. Jämför man med andra idrotter och andra idrottare så finns ju de som reser väldigt mycket mer än vad vi gör och kanske runt hela jordklotet och tävlar liksom, så att där känns det som att det är inga problem liksom. Det är en del av sporten. Exakt. Ja, bara tänk så här, du sitter i bussen på väg, säger vi, till Sandviken. Vi har 2,5-3 timmar i bussen. Är det musik, är det någon film, är det någon bok, eller mat? Jag brukar ta det ganska lugnt egentligen. Man sitter och pratar lite med dem som sitter bredvid. Brukar alltid lyssna på lite musik. Sista timmen av bussresan kanske brukar man gå in kanske lite i sig själv och kopplar i hörlurarna och lyssnar på lite skön musik och börjar landa inför match liksom och är lite för sig själv. Musiksmak, vad är det för musiksmak? Vad lyssnar du? Vilken typ av musik? Ja, jag är ganska blandat. Jag lyssnar på mycket. Allt från hårdrock till hiphop till det som spelas liksom, så att jag är nog ganska bred när det gäller musik. Ingen sån speciell, nej jag har rockare eller nej jag bara trance eller hiphop eller... Nej jag försöker blanda spellistorna, men innan matcher och sånt så då är det väl, tycker jag, mest om att lyssna på lite rockmusik tror jag. Precis innan matchen för att få en bra inställning. Ja, och liksom få lite adrenalin. Lite skön feeling och adrenalin i kroppen, då är nog rock ändå det bästa liksom. Det är någon hemlighet, vilken rock eller vilken låt som kanske det finns någon speciell låt för det? Nej, inte någon förutom speciell låt. Förutom just då är stark. Ja, den är alltid bra, men alltid innan uppvärmningen här på, innan matcherna, innan isuppvärmningen brukar, då är jag och Slangen, våran målvakt Patrik Hedberg, vi brukar vara de som är sist kvar i omklädningsrummet. Då brukar vi alltid köra igång lite Iron Maiden här och peppa upp och höja upp volymen lite när alla andra har gått, så att Iron Maiden brukar alltid funka bra i den matchen. Jag kan tänka mig. Ja, nu pratar vi lite om, inte bandy, men vilka grejer som du gillar inte göra hemma överhuvudtaget, hushållssyssla som du försöker att avstå och undvika? Det är väl i köket i så fall, och matlagning, där är jag väl riktigt dålig egentligen. Jag har en sambo, Lisa heter hon, som lagar mycket mat hemma och väldigt bra mat, så det är jag väldigt, väldigt tacksam över att hon är en duktig kock, för att jag är ingen bra i spisen. Dammsuga? Ja, det gör jag. Det är väl lite min uppgift. Dammsuga och städa toaletten och sådana saker, det gör jag. Så ni delat det? Ja, delen. Vi har delat upp det lite. Mat, vad är det för smak? Vad gillar du? Jag tycker om att äta god mat. Det är fantastiskt att bo i Stockholm. Det finns mycket bra restauranger och det finns alltid något nytt att pröva. Liksom, så att. Men jag äter nog ganska mycket kött. Det är väl kanske... Om jag får välja en bra köttbit och... Ja, det slår mycket. Bandy VM 2017 i Sandviken. Adam Gilljam, 4-3 avgörande. Känslorna, precis den moment, den stunden, när du precis glider förbi alla kameror och med riktigt glad ansikte. Vad
har du för känslor? Precis den moment. Efter du kom förståelset. Nu tar vi det här. Ja, det är... Det är alltså lite svårt att beskriva på något vis. Det är klart att det är någon glädje som... Ja. Det är bara någon sjuk känsla i kroppen. Liksom. Går det inför mig något? Nej, alltså inte i det här läget som var i matchen. Man vet ju att vi får ju hörnan och det är på övertid. Och man vet ju om för att gör vi mål nu så kommer vi vinna. Liksom. Så där har man ju tanken att gör vi mål nu så kommer vi förmodligen vinna den här matchen. Och sen blir det mål, ett fantastiskt hörnmål, en snygg variant när många spelare är inblandade. Liksom. Och sen blir det, är det jag den som får vara sist på bollen och trycka in den. Liksom. Men det är kul ändå att det är ett sånt mål där många är inblandade och det blir, vi lurar ju det ryska laget ganska rejält med den där varianten. Liksom. Men sen är det klart att det är någonting som bara exploderar i kroppen. Det är något svårt att förklara exakt liksom, men det är någonting, man har längtat och träna stenhårt hur länge som helst för att kunna vinna en VM-final och man har drömt om det länge liksom. Och sen står man där på övertid, vi har hörna och vi gör det där målet liksom som ja, man vet nästan kommer att avgöra matchen och att, det är helt fantastisk känsla. Dagen efter? Ja, man... När det var väl precis ja. Med Gilljam där i sängen. Ja, nej, men det är klart man hade, det var ju som ett glädjerus i kroppen i flera dagar egentligen. Det var sen lite svårt att ta in allt på en gång också. Det är som sagt, det är många som hör av sig och vill gratta och tycker att det är kul att man har vunnit med Sverige liksom. Och så att det var mycket att ta in där under någon dag, men det är ju bara kul. Det är ju, man vill, det enda man vill är att vinna. Man tränar varje dag här på Zinken för att man ska nå framgång med Hammarby och landslaget. Liksom. Så att när man väl gör det så är det bara att njuta och försöka ta in så mycket som möjligt. SM-guld och VM-guld. Är det känslorna där man kan jämföra eller... Ja, men det är väl klart att jag skulle inte vilja säga att någonting är bättre eller sämre än det andra. Liksom. Mm. Det är lite olika saker. Man spelar i ett klubblag där man är varje dag. Och givetvis, man satsar ju alltid på att vinna SM-guld. Liksom. Men sen har du ju landslaget där de absolut bästa spelarna är med och du möter de absolut bästa spelarna. Liksom. Så det är två, man vill vinna båda, helst varje år. Men jag vill inte jämföra dem mot varann för att jag vill vinna SM-guld lika mycket som jag vill vinna med svenska landslaget också. Adam Gilljam om 10 år. Vad tror du kommer hamna? Förstås högre nivån och så där, mer än faren. Ja, det är bandyliv. Det är försätta bandyproffs. Ja, men det hoppas jag. Vad det här om 10 år, då är jag väl 37, så att förhoppningsvis spelar jag bandy då. Som det känns nu så vill jag spela så länge jag kan och så länge kroppen håller liksom. Det är det bästa jag vet är att spela bandy liksom. Så jag förhoppningsvis att man kan vara noggrann och träna bra och se till att kroppen kommer hålla, så kommer man ju förmodligen kunna spela ganska många år till. Det hoppas jag i alla fall. Då önskar jag lycka till 10-15 år. Ja. Så länge kroppen orkar. Ja, och tack så mycket. Bra humör och sådär. Det är bara önskar lycka till. Ja. Tack för idag och kämpa. Tack så mycket, Romans. Tack.